Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Melancius. I den här videon ska vi reagera på det fantastiska programmet 15, det är mitt jäkla skitliv. Det känns som att det var länge sedan jag spelade in en sån här video. Det var länge sedan vi var ensamma tillsammans. Förlåt. Allt jag gör blir mer olämpligt och mer creepy när jag har den här mopemuschen. Jag ber om ursäkt för det. Avsnittet vi ska se på heter Hjälp, min kompis brajar. Inte brajar, vi röker på dem, men brajar låter mycket roligare. Men innan vi gör det så ska jag bara säga att den här videon är i samarbete med fantastiska NordVPN. Som ni vet så älskar jag NordVPN. Jag är inne på mitt andra år som väldigt, väldigt nöjd kund. Jag tror att många tänker att NordVPN är säkert jättekrångligt och svårt att använda. Man måste kanske vara en datatekniker. Kolla på mig. Kolla på min moppemusche. Det är hur lätt som helst. NordVPN funkar så att du kopplar snabbt och enkelt upp dig på en VPN-server, vilket gör att all din data blir krypterad och folk kan inte hacka dig och folk som vill sno din data, här kommer tre. Som ni ser nu så är vi i Sverige, men jag vill få tillgång till exempel Spaniens Netflix. Då gör jag så här. Och så där snabbt gick det. Nu är jag i Spanien, får tillgång till allt som en spanjor har tillgång till. Svårare än så är det inte. Och det är ett levande bevis på. För jag var nyss i England. Och jag skulle se en hockeymatch. Och det gick inget bra. Det kom upp så här. Du kan inte se det. Så jag gick in på NordVPN. Tryck Sverige. Det var en sjuk tackling. Hej, jag är Emil från London. Och som ni ser så går det att se svensk hockey från London. Om man använder sig av fantastiska NordVPN. Så om ni klickar på den här länken som finns där nere och använder den av koden Hansius, så får ni en hel månad gratis när ni tecknar en tvåårsplan. Och sen kostar det bara så där mycket för att få NordVPN på 6 av era mackapärer. Tack till NordVPN. Testa tjänsten hörni. Nu drar vi igång med videon. Så hörni, luta er tillbaka, spänn fast er. Ta något trevligt att dricka. Jag dricker såklart min fantastiska jåstövel. Och tycker ni om sådana här 15 mitt liv videor och vill att jag gör fler sådana här videor, så glöm inte att lämna en liten like. Det kan ni göra redan nu. Nu kör vi. Och så får du vara lite närmare bandet också. Jag börjar bli väldigt orolig över min kompis Elias. Elias, det heter min bror. Just det, jag glömde att ringa upp han. Tja. Tja, vad gör du? Ja, jag brajar lite. Du då? Jag börjar bli väldigt orolig över min kompis Elias. Han håller på med grejer som inte är något bra för honom. Jag vill egentligen hjälpa honom, men jag vet inte hur jag ska göra. Första gången jag träffade Elias, det var här på gitarren. Det kändes som vi gillade varandra direkt. Då blir det samma band på sista sträng och lös sträng. Ja, andra, tredje. Okej, tack för idag. Och för det andra, de är sämst på gitarr. Jag förstår att man någon gång lär sig och någon gång är sämst på allting man börjar. Men de här är sämst. Alldeles för dåligt. Jag skäms för att titta på det här. Nu ska ni få höra på en grej. De där är sämst. Jag är kung. Be mig inte spela någonting annat, för det där är det enda coola jag kan spela. Ses nästa vecka. Ska du ha? Nej, tack. Han är en douchebag som röker. Eller han är en kille som tror han är cool för att man röker. Det såg man på honom. Man såg för att han rökte. Har ju något cig liknande här. Josefin? Ja. Har vi något cig hemma? Nej. För vi röker inte. Vi brajar. Nej, men man såg att han försökte vara lite cool när han rökte. Så här röker en vanlig människa. Tänk, vad är det här? Nu har videon spårat ut alldeles för tidigt. Men han ser lite arg ut när han röker. Han ser ut, så här hade jag rökt om jag hade rökt. Men han tror han är cool när han röker, så han gör så här.
Ni fattar. Rökigt, för fan. Nu när jag har mopemörsar och ser lite skrämmande ut så kan jag passa på att influera er till det bättre. Rök för fasen it, för då kommer jag hem till er mitt i natten med mopemörsar. Nej, nej tack. Vilken skola går du i? Södra, du då? Breven. Okay. Kul med det, tar du? Ja, jättekul faktiskt. Lite svårt med fingrarna bara. Jädrar vilken Stockholmssnö det är där. Och hur vet jag att det är Stockholmssnö? För den är inte vit. Kolla snöhögen där bak. Det ser ut som en hög med skit. Det är bara jord och smuts och elände. Ingen snö det där. Jag kommer att bli värsta stjärnan. Visst. Ska du till gården sen eller? Ja. Du? Ja faktiskt. Då ses vi där. Det gör vi. Hejdå. Gården ska de mötas på. Gården, det låter ju som ett ställe där man röker braja. Det måste ni hålla med om. Vill ni möta upp mig och min mopemörs på gården? Nej, exakt. Kalla inte något för gården. Stockholmssnö i bakgrunden, kolla där. Det är svart. Vi sågs mer och mer på fritidsgården. Ja! Vi hade alltid skitkul. Ah! Skit i att han brajar. Bry dig mer om att han dricker Fanta. Hon är klok. Hon dricker Coca-Cola. Vissa av mina bästa kompisar dricker Fanta, men nu är det väl bra, I guess. Ska vi ta och döma folk? Hon där, hon är tysta tjejen. En dag kommer hon att snäpa. Då blir det inte kul. Den här killen har snattat 18 stycken kexchoklader bara den här veckan. Är det för att han har snaggat hår, jag säger så, och är fördomsfull? Nej, men jag fick den magkänslan. Något hemskt har han gjort. Något hemskt ägnar han sig åt. Tro mig. Jag tyckte Elias var så lätt att snacka med. Och han var alltid schysst. Han kändes som min första riktiga killkompis. Ni vet det här spelet, när man, det är fotboll kanske det heter. Ja, jag ska berätta en liten anekdot. Jag och en av mina bästa och äldsta vänner, Rasmus, som ni har sett i vissa videor. Vi var i Spanien tillsammans. Och då var det några tjejer där som var lite, kanske såg våra mopemörsar och tänkte, coola killar det där. Förmodligen inte. Men vi flörtade lite med dem, de flörtade lite med oss. Hur som helst, så fanns det ett sånt här fotbollsspel där. Och då var det två spanska killar som körde det. De här spanska killarna kände de där killarna. Jag tror de kände lite konkurrens. De hade inte lika... Och vi kanske kände också att de var lite i vägen. Och då frågade de om vi ville köra fotboll mot dem. Och jag rastade så... Det kan vi göra. Det låter lite cringe, men vi tänkte att det här kommer vi nog vinna. Och vi blev så brutalt överkörda. 10-0 vann de mot oss 2 gånger i rad. Vi hade ingen chans. Och det var pinsamt. Och tjejerna drog. Och vi drog hem tidigare från Spanien. Jag och Rasmus har inte pratat sedan den kvällen. Vi fortsätter se. Det var som Staffan. Han försökte lära mig nothing is matters score. Hur gick det då? Du vet ju Staffan är. Man är inte jättebra på lärare. Staffan den sopan. Och för det andra, nothing else matters. Låt mig spela den. Inget jag behöver lära mig. Spela resten då. Va? Spela resten. Ja men hör då. Nej men det där du är ju spelat. Spela resten av låten. Spela resten! Nej, fy fara, du är så jäkla dålig! Du vet ju Staffan är. Men han är inte jättebra på lära ut. Kom ihåg min förra gitallet. Jag ser nu att min magkänsla var helt rätt när det kommer till killen med snaggat hår. Ser ni vad pojken dricker? En Pepsi! Jag visste att det var något fel på den där killen. Antingen att han var en seriemördare eller att han drack Pepsi. Han var så mycket bättre. Vänta. Hallå? Nu? Jag måste dra nu. Var ska du någonstans? Till en kompis. Vi ska... Vem? Jag tror inte du känner han. Okay. Men vi ses. Ja, det gör vi. Nu ska han och braja. Hejdå. Ska du inte röka på eller? Lägg av. Han såg ut som Cristiano Ronaldo från den där vinkeln. Jag kan ha fel, vi får se hur det ser ut när jag sätter upp dem bredvid varandra. Han gör det, min brorsa har sagt det.
Man har sett han göra det. Har din brorsa lärt dig att snitches get stitches? Talk shit get hit. Golare hänga polare. Det skulle din brorsa ha lärt dig. När han sa det där så tänkte jag först att det bara var ett dåligt skämt. Att Elias skulle röka på. Det kändes helt sjukt. Vi hade svårt att tro att det skulle vara sant. Hur länge har du rökt egentligen? Inte så länge. Jag röker ju bara 4-5 dagar. Dina föräldrar, de märker inte dem någonting? Morsan röker också. Hon känner inget. Har du testat något annat också? Vadå annat? Ja, men du vet, typ weed eller någonting. Alltså, bra svar på frågan. Det där fick det absolut inte att verka misstänksam. Att ta ett blås istället för att svara. Håkan, den här tröjan har blivit lite tajt. Du måste svara ärligt nu. Tycker du att jag har blivit lite rund i kanterna? Det går även rykten i stan om att du har varit otrogen mot mig, stämmer det? Men Håkan, för fan. Jag behöver verkligen ditt stöd nu. Ända sedan min hund blev mördad så har jag... Det var inte du som mördade min hund, va? Har du mördat människor också? De på gården säger att jag har gjort det. Har du det? Det har väl hänt någon gång. Men det är inte så farligt. Jag har koll. Vad händer om du åker fast då? Alltså, han kommer undan med att han tar blås istället för att svara på kniviga frågor. Det är illa. Jag behöver nog inte säga till er att braja inte för tusan. Det är skit. Och vad ni än gör, skaffa inte ett Batman-urhänge. Nej, det kan ni få göra. Det var lite coolt. Hellre det än att braja. Jag känner mig först ganska lurad. Lite svårt att fatta att han skulle hålla på med sånt. Inte bara att man kan åka fast. Det är ju farligt. Man kan ju bli beroende. Jag visste inte riktigt vad jag skulle tycka. Han känns ju inte som någon knarkare precis. Tja! Hej! Åh, så dum. Där stod han med sina andra brajkompisar. Han där i mössan där. Ni ser att han har dragit fram håret så där. Det är aldrig ett bra tecken. Det är så konstigt, för han verkar inte tycka att det är någonting. Men jag är rädd för att han kommer förstöra för sig själv. Alltså om han fortsätter så kanske han fastnar på riktigt. Varför är han med dem? Inte de värsta knarkarna. Men han verkar inte bry sig. Bra svar av henne också. Jag vet inte hur jag ska göra. Han är ju en kompis, han håller på med någonting som är kriminellt. Men om jag anmäler honom, då kanske SOS tar honom. Och då blir allt också helt fel. Ska vi dra? Ja, vi drar. Det känns inte bra. Det är konstigt att inte göra någonting. Men jag vet inte vad jag ska göra. Vad jag än gör så blir det bara fel. Och Elias sitter inte här längre. Vet ni varför? För han är borta och brajar. Det är svårt. Alltså, jag har aldrig varit i den där situationen. Jag har aldrig haft en kompis som har haft sådana här problem. Tack och lov.
Så jag förstår att det inte är lätt. Man måste ju säga rakt ut att nu är det färdigbrajat. Det måste vara ett slut. Man får prata med vuxna också. Skvallra. Skit i det jag sa om snitches get stitches. Tjalla skiten i någon som brajar. För att det börjar med en cig. Ni vet att det är lite så. Ja, folk som säger att Mariana och sånt inte är farligt. Man vet inte hur man reagerar på olika grejer. Och det kan gå illa fort som tusan. Jag har aldrig testat någon typ av knark. Och kommer aldrig någonsin göra det. Jag är inte särskilt nyfiken. Och jag är alldeles för feg. För jag vill inte förstöra min kropp med något sånt. Och jag hoppas att ni tänker samma sak. Testa aldrig ens. Låt oss läsa lite kommentarer. Det är kriminellt. Jag har avkriminaliserat cannabis. Problemet löst. Nu är vi på den här debatten som jag kanske inte ska ge mig in i. Du kan ju avkriminalisera mord också. Men det är ju ändå att mord inte är så himla skönt. Förstår ni? Det är ändå en tråkig grej. Om du dricker en öl varje helg, gör du dig till alkoholist. Om du röker en spliff varje helg, gör du dig till knarkare då? Ja. Bara jag som tycker att hon är sjukt lik Beas liv fast en äldre version. Det här är 6 år sedan. Hon är lite lik Beas liv. Hon är rätt lik henne måste jag säga. Fan en bra... Fan en braja om dagen håller doktorn från stan. Kul att han använder samma ord som jag också, braja. Man blir lättare beroende av kaffe än weed. What the fuck? Ja, det tror jag verkligen inte, men god jul. Okej, det är väldigt många knarkälskare här. Det trodde jag nog... Ändå inte. Det lär ju säkert vara många av er som tycker så. Jag kan säga att jag kan inte jättemycket om knark. Jag är inte så intresserad av knark. Men min grundtanke om knark och sånt där, eftersom att det är olagligt dessutom, är att det inte är bra. Men tycker ni annorlunda så kommentera gärna. Det är kul att läsa och kommentera något bra också. Ge mig lite, lär mig något nytt i så fall. Jag läser alla era kommentarer och man får väl tycka vad fasen man vill. Och ni kanske lär mig någonting jag inte visste. Men jag tror fortfarande jag kommer vara anti-knark. Enkel lösning, ligg med honom så han får annat att tänka på. De här kommentarerna och 10 likes. 10 pers har gått in och bara... Det var en ganska bra lösning faktiskt. Låt mig likea den här. Jag röker så länge jag tycker det är gött. Har ni sett han? De ska lära på att doma sig. Jag röker så länge jag tycker det är gött. Nej, det var intressanta kommentarer. Jag insåg inte att det var så många som inte tyckte som jag. Det kommer bli lite kaos i kommentarsfältet nu känner jag. Spännande. Hörrni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Och glöm för tusen inte att gå in på NordVPN och signa upp er för den här fantastiska dealen. Och tacka mig sen. Ha det bra hörrni. Ta hand om er. Så hörs vi snart igen i en ny video. Hej. Om jag ringer upp dig och så säger jag bara... Så säger jag bara, tja vad gör du? Och så säger jag bara, rök. Eller inte, säger jag bara, jag brajar. Alltså att jag som är som sa, ja, det är lite bra. Ja, det låter roligt. Ja, men säg det som du tycker. Jag ringer upp dig, det blir roligare. Tja. Tja, vad gör du? Hallå. Tjena, ska jag säga tja, tja. Eller ska jag säga bara, ja, jag brajar. Jag ska lägga mig i soffan så låter mig naturligt. Känner du dig mer brajig om du ligger i soffan? Okej. Okay. Ja, bra, ja. Nej, fan, vad är det med huvudet? Den sista gången. Det var ju bra. Jag skäms. Jag ligger i min soffa och håller på med. Tja. Tja, vad gör du? Ja, det var inget fint tja. Jag börjar om. Det är ändå min bror. Vänta, vi börjar om. Tja. Tja, vad gör du? Ja, jag brajar lite. Du är då. Då förklart det. Nu har du fan tillräckligt. Nu får du välja någon. Nu har jag asmånga.